far säga att det inte blir någon skörd. Inte i år heller. Folk dör nu. Det var först bara barn och åldringar. Men nu också de starka. Gud, hjälp far. Under 1800-talet växer Sveriges befolkning snabbt. Att vinna mer mark för att mätta befolkningen blir kritiskt, trots att många flyttar från Hungersverige till Amerika. En stadig klunk vatten i dammtåra halsar gör faktiskt gott en sån här dag. Stora dikningsprojekt genomförs långt in på 1900-talet. Våra våtmarker torrläggs och blir odlingsmark, eller skog. Som här i Blekinge, där Lyckebion flyter fram och ibland översvämmar landskapet. Redan för 120 år sedan började områdena runt ån att avvattnas i större skala. Till syssloman att tala och svara i mål som röra sänkningen av Lyckebion mellan Emmaboda och Fur. För torrläggning av mark och ägorna till byarna av Emmaboda, Gusemåla. Sex sjöar sänktes och försvann. Här ser vi Bockabosjön längs Lyckebion. 1933, fortfarande en stor sjö. 1958 är hela sjön borta. Och så är det än idag, 2022. Ån rätades och rensades på enorma mängder sten för att öka flödet. Alltså det är helt makalöst att tänka sig att allt det här har varit nere i Lyckebyån. Som ni ser så är det ju extremt stora rensningsvallar. På 30-40-talet, vi behövde ha mer mat på bordet helt enkelt. Så staten subventionerade ju då att nu ska markägarna ut och rensa, sänka sjöar, dika ut våtmarker för att vi skulle få mer odlingsbar mark. Av det här stora markavvattningsföretaget så är det alltså bara en fjärdedel som har gett det resultatet som man eftersträvade. Men idag är läget ett annat. Vår räddning är förvandlad till ett hot. Den torrlagda torven bryts ner och läcker stora mängder växthusgaser. Ja, lika mycket som hela Sveriges personbilstrafik släpper ut varje år. Återvätning har även betydelse för andra värden, till exempel biologisk mångfald. Så här i Strågeryd norr om Karlskrona har våtmarksexperten Per Saarinen nyss översvämmat gammal odlingsmark för att stoppa nedbrytningen. Och det uppskattas av fler än oss människor. Fåglar, starrgräs och insekter. Under ytan myllrar mängder av grodyngel. Våtmarken sjuder av liv. Det är en gammal översvämningsyta för Lyckebion som rinner bakom oss här. Och den har ju en funktion av att få, historiskt då, eller naturligt, att få svämma över, att buffra vatten, att rena vatten och att skapa liksom miljöer för biologi. Och det är egentligen det som är anledningen till att man vill återskapa det också, att få tillbaka de här funktionerna som man har tagit bort från ån. När man har vallat in och pumpat ur och lett bort vatten, så är det att få tillbaka den här blöta miljön som får översvämmas och som får fånga upp näringsämnen och som får liksom stärka områdets biologi och liksom hjälpa hela vattendraget egentligen. Förutom klimatnyttan fyller våtmarken en annan viktig funktion. Den blir ett gigantiskt vattenfilter. Lyckebion är ju särskilt intressant just eftersom det är en dricksvattentäkt också. Så att få vattenrening och naturlig vattenrening. Det är ju, man kan till slut säga att det är en gratis vattenrening även om det kostar att göra själva åtgärden, så gör ju det en jättenytta liksom för reningsverk och för folk som bor här också. Mm. Markägaren Per Strågesjö plaskar omkring på familjens gamla potatisåker. Ja, det var det slutet av 60-talet. Min fru har varit med och skördat potatis, ja. Marken har senare varit slotter och 1984, när Per och hans fru tog över ägorna, lät de området börja betas. Men det var lurigt.
Problemet är ju att det helt och hållet styrdes av nivån i ån. Vissa somrar kunde det nästan vara helt översvämmat. Så Per tog kontakt med Naturcentrum som år 2017 ihop med Karlskrona kommun och Länsstyrelsen projekterade området. Och vi har bara fått positiva reaktioner på det vi har gjort. Och även att det är skogsägare som har då, ställt de här frågorna om hur det har genomförts och om vi har stött på de här problemen. Det har vi i stort sett inte gjort så här långt. Byråkratin har skötts av Naturcentrum och myndigheter. Per har fått full kostnadstäckning för anläggningen. Nyfikenheten på återvätning finns hos skogsägare i bygden. Samtidigt tror åtminstone Per att... Man försöker nog hålla sig på visst avstånd från myndigheterna. Man är väl orolig för också att om jag nu skapar den här våtmarken så kanske jag också... Större arealer blir skyddade än själva våtmarken. Det krångligaste är ju stödsystemet. Det finns en mängd olika stöd. Vissa får privata markägare söka, vissa får de inte söka. Jag skulle vilja ha en mycket bättre samordning med stöden. En mycket större långsiktighet i stöden. Så man vet att man kan, när vi kommer ut och säger att men det här är ett jättebra projekt. Det kan vi hjälpa er att söka pengar till. Att det inte helt plötsligt dras undan bara. För då tappas vi förtroendet direkt och många projekt går i graven. Det blir så stora puckar att ta sig över, så att jag tror att markägarna blir oftast, de vet inte riktigt vilka medel eller hur de ska ta sig till när de ska söka dem, och att det är en jobbig byråkrati. Och det här med att det är många medel och att det finns liksom många olika regler, det är ju någonting som jag kan säga vi brottas med på myndigheterna också. Ja, kanske är det hög tid att göra resan mindre snårig. Just nu satsar svenska staten hundratals miljoner på återvätning. Och Skogsstyrelsen pekar ut flera hundratusen hektar bördig torvmark i främst södra Sverige som den stora återvätningspotentialen. Just en sån bördig torvmark har Svenska kyrkan just förvandlat till våtmark här utanför Växjö. Dikesproppar har höjt vattennivån på hygget till strax under markytan. I ungskogen intill står vattnet ännu högre. Granen gulnar och dör, medan björk och al trivs med blött om fötterna. Dels lugnar vi ner vattenflödena så att vi får en långsammare avgång av markvattnet härifrån. Vilket är bra för skogen, vilket är bra för vattendragen nedströms. Men det är också ett sätt då att därför vi höjer vattennivån i marken, och genom att göra det så låser vi fast koldioxiden. Vi har inte den här nedbrytningen av organiskt material som skapar koldioxidavgångar. För våran del så kommer vi oavsett extern finansiering jobba med det här. Men det är klart att det blir ju enklare och kommer förmodligen att stimulera fram ännu mer om det finns bidrag som stöttar och driver det här. Många har ju ofta i skogsmarken något som inte producerar någonting. Men man kan ju också skapa något som ökar det biologiska värdet i det området. Vill du också återväta din skog? Ta kontakt med Skogsstyrelsen. Mer information hittar du på skogsstyrelsen.se. Filmen producerades med bidrag från Europeiska unionens LIFE-program.